God morgon everybody. I know you love fucking me. I can tell by the way you in love with me. You can't get enough of me, yeah. Well, I guess it's looking like you stuck with me. Feels like I just sprung off in the springtime. Jag skulle egentligen vakna 8:30 men jag glömde lägga så här larm, så då vaknade jag 12 istället. Så det här kommer bli mer av en reality-vlogg liksom. Det är lördag idag och vi kommer bara ta det lugnt men ändå få saker gjort. Så nu sitter jag här i min bäddade säng och kollar på min vision board. Vi ska gå och göra min hudvård och sen frukost. Jag kommer nog prata väldigt mycket i den här vloggen så att det kommer bli väldigt så här autentiskt. Och jag har varit sjuk i typ så 2 veckor. Så att jag har liksom typ inte tränat. Jag försökte vila liksom. Så nu är det liksom nästa vecka kommer det bli liksom tillbaks till alla rutiner. Jag ska gå till skolan, jag ska gymma och så då när jag också gör saker samt tränar, då kommer jag liksom känna mig mer kreativ. Jag kommer också få liksom bättre content utav det. Jag måste beställa nya så här tape remover grejer och jag behöver köpa nya tapes så man kan klistra fast på dem. För att jag ska snart sätta om de här. För att de syns väldigt mycket här uppe. För att jag satte dem för högt upp. Så då ska min kompis Emma göra det. Hon var jättesnäll och sa att hon kunde göra det. Så det måste liksom göra så att mitt hår kan se bättre ut liksom. Och sen var jag typ lite dum och satte blonda här uppe. Alltså bara för jag ville ha liksom blond just här och det var ju snyggt i början, men nu börjar det liksom synas mer och mer att den faktiskt är där uppe. Så jag skulle behöva ta bort min brun utan sol för att den är väldigt crusty. Och sen så har jag också tvättat min nagelpiercing. Så här ser den ut liksom. Men jag märker ju liksom att den här är typ lite för kort, den här nagelpiercingen. Jag bor ju inte på samma ställe där jag tog piercingen. Alltså där min piercare var. Men hon sa att man skulle, sen när den sjunker, så ska man byta ut nagelpiercingen till en längre sån här stång typ. För att sen när den läker helt så vill jag byta till min guldnagelpiercing och börja använda brun sol igen på min mage. Förstår ni hur snyggt det kommer bli? Jag tror inte jag förstår det själv, men jag kommer nog tycka att det är så värt det. Det tar ju så lång tid för nagelpiercing att läka. Så jag hoppas verkligen att till sommaren liksom så kommer jag kunna göra både så här brun sol på min mage och ha bytt till en guldnagelpiercing. Så vi får helt enkelt bara liksom vänta och se. God morgon Mia! Det här är första grejen jag gör varje morgon. Jag tar och kokar upp varmt vatten, tar en tekopp och sen tar jag äppelcidervinäger. För det hjälper liksom med matsmältningen på tom mage. Så därför funkar det jättebra för mig att jag dricker det innan jag äter det. För att jag har alltid problem med min mage och alltså det blir mycket bättre när jag dricker det på morgonen och sen äter mat. Det gör liksom att jag inte får ont i magen alls efter att jag har ätit. Och det gör också att jag inte blir typ alltså för mycket bloated liksom. Nu ska jag göra min hudvård som vanligt. Med mina favoritprodukter. Jag ska göra en jättegod frukost. Vi har havregryn, vi har orange juice, vi har frysta jordgubbar, frysta hallon, jordnötssmör, mjölk. Nu ska jag göra sån här oatmeal-grej och så ska jag mikra det. Jag har inte sugproppar på min telefon längre. Så jag måste skaffa det, för nu kan jag liksom inte sätta upp min telefon på något bra sätt. Men jag var och kollade på någon mal förut. Jag hittade liksom inte dem. Men antingen så finns de inte där eller så verkade de vara helt liksom slutsålda. Men det är typ också konstigt liksom, att de skulle vara helt slutsålda. Så jag ska tillbaks dit och kolla sen någon gång när jag ska gymma. Så kan jag passa på. Annars får jag liksom beställa. Och sen gör jag bara så här. Och så tror jag att jag mikrar det i 1 minut. Nu var det ett tag sedan jag gjorde det här. Jag tror jag ska lägga in en jordgubbe och bara se hur den... För att de är helt frysta. Vi får se om de kommer typ värmas upp. Eller om det kommer bli någon sylt av det här.
Voila! Så här blev det. Det ser jättegott ut redan. Och det här är liksom en jättebra frukost till er som typ vill bli mätt på frukosten eftersom det är havregryn. Så när du lägger liksom toppings som jordnötssmör till exempel och typ banan, då blir det väldigt mycket. Då blir man mätt. Så tips. Alltså jordnötssmöret var så krämigt så det blev så här. Alltså wow, det här ser så gott ut. Och jag lovar er att det här är gott. Nej men man menar, okej, jag kollar på JLC nu. Love is blind. Jag kollar på Love is blind. De reagerar på Love is blind. Jag älskar Love is blind. Ja. Och det här är så sjukt. Alltså det här är så sjukt. Nu ska inte jag spoila någonting. Men det här var skitgott. Ni alla där hemma. Ni måste prova det här. Intressant på något sätt. Fast jag tror när det passar bättre med Tim. Jag också. Jag hoppas på henne och Tim. Det gör inte jag. För jag tror att om hon och Oskar ses och sen så du vet, så som förra säsongen så ska Tim komma gående till det här mötet eller festen hon hade. Så tror jag att hon kommer bara, fuck, jag vet inte, fan Tim är... Nu har jag bytt om och jag har plockat undan lite i mitt rum så det är städat och fint. Nu ska jag köra lite pilates plus stretcha för jag har liksom inte gått ner i... Jag vet inte om det är spagat eller split. Det är väl spagat. Ja, split. Ja, jag har ingen aning om så här har inte jag gått ner på 2 veckor liksom. För att jag har liksom inte tränat någonting för att jag har varit sjuk. Så vi får se om jag fortfarande liksom är lika flexibel nu. Även fast jag inte har liksom tränat på ett bra tag. Innan det tänkte jag visa vad jag använder till min navelpiercing. Alltså vad jag använder för att tvätta. För att det är många som har undrat. Jag tycker att det kan vara bra att veta det. I början så tvättade jag bara med koksaltslösning. Det var det som jag blev liksom rekommenderad. Och jag har tvättat med liksom kompresser. Man ska inte tvätta med liksom handduk eller papper eller någonting. Utan det ska vara liksom så här steril. Så då ska man tvätta med såna här. Och de finns på så här apoteket att köpa. Och typ så här Ica förmodligen. Och så har jag använt koksaltslösning. Och det är ju bara liksom speciell salt typ som jag har liksom kokat upp. Och så har jag det liksom i en burk. Och så använder jag det och tvättar med det. Och sen började jag sen använda den här. För att det var någon som rekommenderade det på min story. Det här är typ, det står wound cleanser. Men det här är koksaltslösning. Om man kollar på baksidan så står det att det är en steril spray med koksaltslösning. Så då har jag redan gjort med den här. Det här är liksom en spray. Så. Och sen har jag använt liksom kompressor för att rengöra det. Och sen så har jag använt lite den här. Jag har inte liksom använt mycket av den här. Men det här är bara liksom en rengöring till själva piercingen. Och inte liksom såret som ska läka. Och sen så fick jag liksom en infektering i min navelpiercing. Och då gick vi till apoteket. Och då pratade jag med tjejen på apoteket. Och då rekommenderade hon Alzol-lösning. Alzol-sprit. Och jag har ju hört 50-50 om det här. Att vissa säger att det är väldigt dåligt för navelpiercingen. För att det är typ öppnar såret mer än en läkare. Och att det är för starkt liksom. Men jag tror jag liksom tagit på det några gånger i början. Och sen så har jag bara redan gjort med det här. För att och då hade jag liksom en hel så här röd typ bula på min navelpiercing här. Så när jag rengjorde. Och sen så när jag kollade tillbaka på det. För då använde jag en sån här typ plåster på hela liksom så. Så när jag tog av det plåstret. Då blödde det ganska mycket. På grund av att jag använde den här. Så liksom var försiktig. Så jag tog inte det som ett bra tecken. Men jag fortsatte rengöra liksom 2 gånger per dag med det här. Och nu som ni såg så är ju typ så här infekteringen borta. Och min navelhålet har liksom sjunkit. Och det är ett bra tecken. Så jag är bara tacksam över att det gick så snabbt. För man har ju hört att det, alltså för vissa har det typ tagit så här flera år. Så min kompis som jag pratade med senaste om navelpiercing. Hon har också navelpiercing. Att det tog henne 1 år för hennes navelpiercing att läka. För min så har det ju gått ganska snabbt. Även fast jag har haft typ så här 2 infektioner. Så är det typ borta nu. Jag tror att den här är för kort. Alltså om det är någon som är liksom certified piercare här. Ser den för kort ut? Eller... För jag känner väl det att det är lite tight här. Och jag vill inte liksom irritera den. Eller förvärra läkningsprocessen. Så det är väl det. Och mitt största tips är ju liksom att använd inte bruntonsol. För att det kommer hända är då att den blir infekterad. Jag använde ju bruntonsol och jag märkte ju ingenting. På flera månader eller 2 månader. Och sen kom infekteringen.
Så ta det lugnt med brunsollandet, för att jag lovar er att det är värt det att inte använda brunsol när det läker. För att sen att det ska läka mycket snabbare och inte bli infekterat och att du får ha en snygg navelpiercing och brunsol snabbare än att du ska använda. Det känns ju som att det är bara jag som har varit så här dum och gjort det. Men det finns säkert folk där ute som tänker att det inte kommer hända dem. Eller att om man gör liksom runt så här så är det lugnt. Men alltså jag rekommenderar att lägg ingenting här. Alltså här och här, lägg ingenting här. Jag har lagt på ryggen, brukar jag göra, men inte här. Och så täcker jag liksom över det så att man inte ska se det så blek där. För att även fast man lägger liksom runt här så är det väldigt lätt att det kommer komma in i såret. För det är ju liksom ett öppet sår. Så ja, var försiktiga med det. Nu är jag helt slut. Den här videon jag körde, den var asbra. Även fast det var 20 minuter. Så jag svettas. Alex, Babs. Take a look inside your heart. Is there any room for me? I won't have to hold my breath till you get down on one knee. Because you only want to hold me when I'm looking good enough. Did you ever fool me? Would you ever picture us? Every time I pull my hair, was me out of fear. Nu har jag nyss hållit på, alltså jättelänge, typ 30 minuter, gjort en jävla dans som jag typ inte ens, alltså det gick väl bra, men fan, nu är jag jättetrött och jag är jätteirriterad för det gick inte så enkelt som jag trodde det skulle vara. Så nu kommer jag lägga in dansen här, jag kan nog inte lägga in ljudet för att det kommer bli copyright då, men jag lägger in liksom själva dansen. Jag har försökt göra den här så länge, nu är jag helt slut. Okej, nu ska jag göra en av mina favoritrutiner. Jag har tänt ljus nu och sträckt ner lite grann. Nu har vi rätt klart kroppen för idag. Det känns faktiskt väldigt bra. Det är verkligen så här när man rör på sig att det typ tar bort mycket av ens liksom, alltså man känner sig typ mer öppen typ. Men jag håller på att läsa den här. Det känns som att jag håller på att läsa den här. Det är typ ett år snart. Men jag är typ halvvägs. Nej, knappt. Jag är på sidan typ 260. Men då brukar jag läsa. Det är så mycket information liksom. Alltså på varenda sida är det liksom någonting nytt som man lär sig. Så ibland så liksom läser jag om varenda sida och bara så försöker förstå allting. Och sen också om jag tycker att någonting verkar liksom extra viktigt, då tar jag min penna och så stryker jag över meningar och sånt som jag vill komma ihåg. Till exempel här har jag liksom strykit över. Så det är ett väldigt bra lifehack. Speciellt de här pennorna liksom med sudd. För då, alltså om du bestämmer dig för att du inte vill ha de där linjerna längre så kan du ju bara sudda liksom. Så nu ska jag läsa lite innan det blir middag. Och sen tror jag att jag kommer ha ett sånt här deep talk med er innan jag avslutar den här lilla vloggen. Alltså såg ni hur god den där middagen såg ut? Den var så god. Nu är då klockan typ 8:30 och jag har tagit på mig myskläder igen och smörjt in. Nu är den här slut. Kul, men jag har lagt på self-tan remover för att sen, nu ska jag låta det verka medan jag ska ha deep talk med er. Jag har i alla fall gjort kamomillte med honung, asgott, och en fruktsallad. Och nu ser det ut som att det bara är ananas på, men det är liksom här nere gömmer sig äpple, kiwi och banan. Jättegott. Jag känner mig ensam. Jag känner mig jätte ensam, och jag är ensam. Samtidigt så tror jag just nu att jag är liksom på en
plats i livet när jag bara ska vara ensam. Jag känner också att så fort jag är med dem känner jag mig ännu mer ensam. För att det är så jobbigt också när man har varit med om saker. Och så känner man sig så missförstådd av folk runt om en. För att det är ingen som kan förstå det man har gått igenom. För att de inte har gått igenom samma sak. Det blir jättejobbigt. Alltså jag älskar att vara ensam också. Alltså jag älskar att vara ensam. Genom att vara ensam så har jag ju hittat mig själv. Och jag har lärt mig att lyssna på mig själv. Liksom jag kan känna när jag tycker att någonting känns okej eller inte okej. Till exempel. Det skulle jag inte kunnat ha gjort om jag hade varit omringad av andra hela tiden. Så hade jag inte riktigt kunnat gå in och lyssna på liksom mitt inner self. Och lyssna på liksom verkligen vad jag vill. Och vad jag bara allmänt tycker. Samtidigt som vi människor är liksom så här människor som behöver connections. Jag är liksom inte ute efter att ha falska connections med folk eller ytliga connections. För då vill jag inte ha det alls. Då anser jag det som slösad tid. Eller att folk bara får min energi. For what? Om vi inte liksom connectar på ett djupare plan och förstår varandra så ser inte jag någon anledning. Det blir väldigt ensamt. Jag har också så här, alltså exakt alla som jag hade närmast förut har jag inte längre. Eller har svikit mig. Så att det blir också jobbigt att man vill ju ha liksom connections på ett djupare plan. Men sen så har ju jag liksom en sån här subconscious belief att om folk kommer nära mig så kommer det bli samma sak. Kommer det hända samma sak. De kommer skada mig. Eller att man blir så blind för man är så nära. Och så blir man typ totalt manipulerad och lurad och allt. Så det är också så här en grej att jag vill ha folk nära mig. Men sen blir jag rädd så fort någon försöker komma nära mig. För jag tror att den personen vill mig illa liksom. Och det är ju väldigt så här, alltså det make ju väldigt sense efter att man har varit med om sådana. Efter att det har varit ens experiences. Och att man har blivit liksom sviken hela tiden. Då blir det en liksom internal belief. Så då vill jag hitta de personerna som kan liksom prove me wrong där. Och det är därför jag inte heller vill ha ytliga connections. Jag tycker det är jättejobbigt. Det blir så ytligt. Varför ska man ha det? Det blir nej. Men jag tror inte att jag kommer hitta folk just nu. Så som jag ser på liksom vänskap och relationer och allt. För jag är inte på den platsen som jag vill vara. Och därför kommer jag inte hitta de personerna. Utan jag måste ta mig dit jag liksom vill vara först. Innan jag kommer kunna få de här vänskaperna och liksom relationerna som jag faktiskt vill ha. För att då tror jag att den här tiden är för att jag ska liksom vara ganska själv. Det behöver inte vara ensamt att vara själv. Men det här kommer i alla fall vara en tid jag kommer vara liksom ganska själv. Och jag har varit med om jättemycket så här ogenuina alltså vänskaper. Och att man märker ju så fort någonting är ogenuint. Och det är ju väldigt jobbigt att ha typ om man har en sociala medieplattform. Då kan ju folk liksom vilja bli vän med dig. På grund av clout eller liksom bara för att de tänker att du har typ en högre status än andra. Och då vill de ju egentligen inte vara vän med dig. Utan de vill vara vän med dig för att de tror att du kan liksom lyfta upp dem. Och det är jag oftast, alltså väldigt ofta känt med typ vänner. Och att det blir väldigt ytligt att de frågar mig så här vad de ska lägga ut eller vad de ska ha på sig eller vad, alltså om typ produkter konstant. Och det är så här att det blir jätteogenuint, att det blir bara så här vad tycker jag och så ska den personen göra exakt som jag tycker liksom. Det är jag tycker det är askonstigt. För jag vill ju ha en vän som är säker i sig själv. Och som kan lyfta upp mig också. Och som gör grejer i sitt liv. Så att alltså helst bättre än mig liksom. Om man får säga så. För att ta liksom inspiration och lära sig. Och i det här stadiet tror jag inte att jag kommer få det liksom. Och det är lite jobbigt. Och min psykolog sa också nu att eftersom att jag har flyttat också så är det ju bara nya ansikten. Och eftersom att jag har mina plattformar så blir det ju väldigt jobbigt att liksom skaffa nya vänner. Alla vet redan vem man är. Så då blir det bara jätteogenuint. Och att just nu också, efter allt som har hänt så måste jag vara väldigt så här försiktig med vilka jag liksom väljer att ha runt mig. Men det gör ju att jag isolerar mig helt.
För folk är bara så ogenuina. Och jag klarar inte av det. Så det är ju tråkigt. Men det räddar ju en också på något sätt. Men att min liksom, efter att jag reflekterar över det här, är ju min conclusion att jag är inte där jag vill vara just nu och därför hittar jag inte folk som jag vill vara vän med. Eller relationer eller någonting. Och jag är inte vän med någon entreprenör och jag är liksom inte vän med någon business owner. Och jag är inte vän med någon som liksom, jag vet inte om man får säga, det kan ju låta liksom jättefel, men någon som har mycket följare på sociala medier. Och då är det inte på grund av att de har följare på sociala medier, men då betyder det att de har jobbat för det som jag också har jobbat för och liksom de vet algoritmen och så kanske de har startat något företag också med det i sociala medier och att det blir liksom inspirerande och att då blir man lite på samma ställe typ i livet. Och att därför man liksom, att man kan klicka så. Men jag är inte vän med någon av sådana personer. Och därför tror jag också att för att få de personerna eller hitta de personerna så måste jag först ta mig dit jag vill. Innan jag kan hitta de här bra vänskaperna liksom. För jag måste vara vän med folk som är väldigt självsäkra. Som också liksom jobbar med så här mentala grejer. Psykologi och sånt är väldigt viktigt för mig. Liksom att man vet saker liksom. Om psykologi. Jag klarar inte av en kompis som inte kan någonting om det liksom. Så då krockar det också. Så då blir conclusion att jag måste ta mig dit jag vill för att kunna hitta de här personerna liksom. Och sen kanske det inte ens är så att om jag tar mig dit jag vill att jag kommer hitta de personerna. Då får det vara så. Men jag tror att det blir enklare för då kommer jag kunna vara på platser som sådana personer också finns på. Och då blir det lättare. Så här, network. Det är lite skillnad på skola liksom. Det är ju lite skillnad. Så där är jag helst själv. Och jag märker att jag är så rädd att liksom säga fel nu. När jag pratar om vad jag känner och tycker och hur jag mår liksom. Jag vill inte att någon ska misstolka någonting. För jag tror att jag vill liksom dela med mig av saker. Men jag kan inte heller liksom berätta om saker, detaljer. Och därför blir det enkelt att liksom misstolka det jag säger. För jag pratar ju bara utifrån mina experiences och det jag har varit med om. Men det är svårt att berätta det om jag inte kan berätta liksom detaljer om vad jag har varit med om. Eller liksom, så jag typ märker det när jag vill prata. Men då kan jag ju bara säga att det här är inte liksom intent av att skada någon eller liksom klaga på någon eller att liksom döma någon annan, utan det här är bara liksom jag. Men då till er som känner er ensamma som jag just nu, welcome! Du kan liksom kolla på mina videos så kanske du känner dig mindre ensam. Faktiskt att kolla på vissa youtubers och poddar, lyssna på poddar, samma poddar varenda vecka, det hjälper mig att känna mig mindre ensam. Så det är ju tips att hitta folk på sociala medier eller kreatörer som du känner att du connectar med och kolla på dem. Om ni känner er ensamma så kanske det är meningen att du ska vara ensam nu. För att när du också är ensam då har du all tid i världen. Då har du så mycket tid än alla andra som liksom lägger sin tid på att vara med andra. Så du har ju din tid bara för dig själv. Så då kan du ju bestämma dig vad vill du göra med din tid. Nu kan du lägga liksom all din power, kraft, energi till att skapa grejer, till att läsa böcker, till att liksom verkligen så här finessa your hobbies liksom. Om du gillar att måla. Alltså det är nu du kan skapa de här konstverken som tar flera timmar att göra. Och bara sitta där och lyssna på musik och måla och jobba och skapa ett konto och lägga ut dina målningar och allt det där. Det är nu du har liksom den tiden att göra det. Det kanske är meningen att du ska vara själv också nu för att du är inte där du ska vara. Utan du måste ta dig uppåt och det är där du kommer hitta de här bra vänskaperna. Men du måste jobba på dig själv och ta dig dit innan du kan känna att du känner dig liksom connected till någon. Om du har haft liksom dåliga experiences med kompisar och sånt. Och sen nu har det skitit sig med alla liksom dina vänner. Okej, men fokusera på dig och liksom elevate yourself. För då kommer du hitta nya nivåer av liksom vänskaper. Och då kanske det är meningen då att du ska vara själv just nu. Så att du kan göra det och få utrymme att göra det. För att de man hänger med blir man som. Och det vet ju alla. Och det är ju liksom studier på det. Typ så här. Your closest circle. Man kan kolla på din close circle. Och så kan man liksom säga vem du är som person. Genom att bara kolla på din close circle. Så det är väldigt viktigt. Vilka personer man har runt sig. Samtidigt som det är viktigt då. Om man känner sig ensam. Om man bestämmer sig för att vara själv liksom. Så är det väldigt viktigt att fortfarande hålla sina sociala skills igång.
och fortfarande socialisera. Till exempel bara, nu är det ju väldigt dåligt Sverige. Nu är det väldigt dåligt väder i Sverige. Men alltså promenader, göra ögonkontakt med folk som du går förbi liksom. Skolan, småprata på skolan, prata med lärare. Jobb, småprata med dina kollegor. Om du jobbar kassa liksom, småprata där med dem som köper saker. Och ja, när du själv köper saker också, småprata med kassörskan liksom. Eller småprata med de som jobbar där eller så. Bara småprata med folk. För annars är det lätt bli liksom disordered from the reality. Liksom. Sen när du bestämmer dig att du ska ut i världen igen, då blir det, de du är isolerat i helt, då kan det bli väldigt jobbigt. Man är inte riktigt, det är så ovant med andra människor och då kan det bli svårt. Så det är ganska viktigt att liksom hålla igång. Även fast du inte behöver ha kanske nära relationer just nu. Efter det som har hänt så trodde jag att alla runt om mig, alla som jag hade mig nära, skulle liksom alltså ta hand om mig. Alltså så här, nästan liksom baby me, alltså take care of me. Jag fick totalt tvärtom. Så det jag vill säga med det är liksom att ni kanske kollar på det här och är så här, ja men jag har inte valt det här med att inte vara vän med de närmast mig, utan de har svikit mig. Och då vill jag bara säga till er att det är alltså jättesynd. Jag har som inget mer att säga liksom, än att det är jättesynd att ni är inte ensamma om att ha varit med om det. Och att jag finns här för er. Och att om vi ska ta någonting liksom, om jag ska säga någon så här pushigt tips också, så är det ju liksom att alltså, det är fucking skit att de närmast dig gör så. För det påverkar en så mycket också av att man får nästan svårt att lita på sig själv också. För man bara, men vänta, jag litade på den här personen. Och den gjorde så här mot mig när jag liksom la my trust in them. Och de gjorde så här mot mig. Kan jag lita på mig själv nu? Det är jättemycket som spelar in i det där liksom. Också att man typ stänger sig helt. Alltså, heart is closing. Nu kan jag inte göra det. Mariah Carey. Men ja, att man typ inte vill då släppa in någon fler nära sig efter man har blivit sviken så djupt. Det är fan skit. Det är hemskt. Det är skit. Men då vill jag verkligen säga till er att verkligen ta hand om er själva då. Som ni hade velat att alla runt omkring er skulle ha gjort. Så liksom verkligen ta hand om mig själv då. Och då för mig är det liksom krama mig själv. För nu får jag som ingen närkontakt med någon typ. Så verkligen krama mig själv hela tiden. Typ såhär stryka på mig. Liksom såhär stryka mitt hår. Såhär typ massera mig. Massera mitt ansikte. Min hudvård. Såhär gouache. Såhär massera liksom. Och ta hand om dig själv. Med att äta liksom god mat. Self-care grejer. Få mig att känna mig snygg och fin. Och lyssna på saker som får mig att må bra. Göra saker som jag vet kommer gynna mig. Även fast det är jobbigt. Till exempel träna. Eller verkligen bestämma mig att nu ska jag sitta ner och läsa en bok. Och så gör jag det. För att jag tar hand om mig själv. Köpa blommor älskar jag. Så därför jag gör det till mig själv. Ingen annan har köpt blommor till mig under den här svåra perioden. Förutom jag. That's crazy. Men så verkligen ta hand om mig själva. Och det är väl där jag slutar med min deep talk. För annars blir det för långt. Jag ska också redigera här och lägga ut det. Nu ska jag göra en thumbnail också. Okej. Men om du känner som jag gör så har du ju nu all möjlighet i världen liksom att göra vad fan du vill. För det är ingen som stoppar dig. Du har ingen som is holding you back. Cause you have no one, so you can go anywhere in life. Alltså du kan göra vad du vill. Du kan resa liksom till andra sidan jordklotet och göra vad du vill. För nu you are on your own liksom. Och sen kan du hitta folk där. Tack för att ni kollar på den här videon. Jättegärna kommentera. Feedback som vanligt. Det hjälper mig väldigt mycket. Nu har jag varit sjuk. Det har varit svårt att liksom lägga ut videos. Men jag har ändå gjort det. Men nu nästa vecka kommer jag liksom lägga ett strukturerat schema på allt i mitt liv. Liksom. För att nu är vi inte sjuka längre. Så nu kan vi träna och göra allt det där som jag sa i början liksom, av videon. Då kommer jag bli mer kreativ. Och så ska jag liksom lägga till strukturerat schema på content och så. Och så får jag verkligen hoppas att jag får tillbaka mitt TikTok-konto. Jag börjar bli lite rädd nu att jag inte kommer få tillbaka det. För att TikTok säger ju att de ska ta det till ett specialized team. Sen får jag aldrig någonting tillbaka. Men jag ska bara fortsätta och spamma dem. Ja, men tack för att ni har kollat. Glöm inte att prenumerera. Snälla prenumerera. Om ni kollar på mina videos liksom weekly, please subscribe. För det hjälper ju liksom mig att fatta då att ni följer mig. Att det är, ja, jag uppskattar det i alla fall. Likea, kommentera. Love you guys och vi ses i nästa video. Puss!